Ja, brorsan åkte va? Ja, de var så, oj förlåt. De var tvungna. Wow, har ni gjort det här? Som hände. Va? Alltså de andra vännerna de jobbar i... Tittar du min kamera? De hade behövat... Vad ska ni göra där då? Det haglar. Vad ska ni göra där? Vi lägger extra hela tiden. Istället för etiketter. Det är helt otroligt. Det är det de lever på. Det var smart. Här har vi lammet då. Rullar för fullt. Teknik. Det är jättebra mannen. Det är bara... Lyser det där framme? Tjena tjejer. Hej, hej. Har du bokat? Nej, jag har inte bokat. Jag tänkte jag ska ta med Ali hem.